Okej, nu gör du det. Det spelar inte. Precis, det gör den. Jaha, jo. Hej! Vad vill du? Hejsan allihopa. Jag heter Arvid Brander och jag driver en YouTube-kanal här på YouTube. Där man kan både kolla på FIFA-videos och storytimes. Men sluta skratta. Storytimes är någonting jag har gjort en gång förut nu, för 2 veckor sedan. Och nu gör jag det en till gång, 2 veckor senare. Och förväntar ni inte er mer av det här, för jag har inget intressant liv. Så det här är typ de enda 2 historierna jag har. Och den här historien är inte ens bra. Jag ursäktar för att jag var så dålig på att förklara förra gången. Jag kan... Vänta. Jag glömde kolan. Faktum är att det faktiskt inte är någonting i. Men det är skönt att hålla en cola. Alltså sluta skratta. Skrattar du för att det är dåligt eller skrattar du för att det är... som skrattar. Skrattar du för att det är bra eller att det är roligt eller det jag är bara dum i huvudet? Okej, nu håller du bara käften. Det är en Coca-Cola-flaska som var tom. Shh. Den här historien kommer att utspela sig i fjällen för 2,5 år sedan. 2014 alltså. Vi var i fjällen, vi var i Härjedalen på semester i en vecka på sportlovet och skulle, eller 2 år sedan var det nog, nej 2,5, skit i det. Det var 200 år sedan, höll jag på att säga. Inte 1 år sedan, det var 2014. Vi åkte dit 2014, Maja. Det var VM i Sochi, OS i Sochi, det var 2014, Maja. Det var 2 år sedan. Det var det jag sa. Så den här historien kommer att spela sig i Sochi. Nej! Den här historien utspelar sig i fjällen. Jag och min syster kommer att presentera den. Kom 5 sekunder. Kom. Så nu kan det gå. Min andra syster och 2 vuxna individer. Jag hade precis vaknat. Jag tror det var typ 3:e dagen vi var där. Vi hade jättebra. Det är roligt, men jag vaknade. Förlåt om ni hör smaskande i bakgrunden. Jag vaknade och jag visste att jag vaknade sent. För jag är alltid uppe så jävla sent. Förlåt mig hörni att jag är det. I alla fall, så då vaknade jag sent. De andra är redan påklädda och ska till affären. Så det ligger ungefär 2 mil bort. Då bestämde jag mig för att inte hänga med och kolla på OS. Du med mening, sluta störa nu. Det är du som... Shh. I alla fall, då bestämde jag mig för att inte vara med och kolla typ på OS på tvn eller typ bara sitta och chilla på iPaden eller någonting istället. Så gör jag det. Vi bodde då i en liten stuga omringad av snö och en uppfart till typ 2 andra. Så ni kan ju föreställa er att det är en väg, 3 stycken stugor och en lite större väg här på sidan. Så det var liksom stugområde. Det som händer här nu, jag ska bara informera er om att jag är livrädd när jag är ensam. Jag tror att allting är spöken och folk som försöker mörda mig med yxor. Så jag ber om ursäkt om jag agerar överdrivet i den här historien. Vilket jag antagligen kommer göra. Jag satt vid tvn, kommer jag ihåg, medan de andra var 2 mil borta nu. Det var ungefär en kvart efter de åkte. Så satt jag där och så hörde jag att något klöver i väggen liksom. Och jag tänker, fan har vi råttor eller möss i väggen? Och jag blev livrädd. Jag tänkte, alltså jag vill inte bli mördad av möss, eller jag hatar råttor och sånt. Så jag valde då att tänka på något annat. Och som den här vi börjar sjunga lite karaoke när jag är ensam, det gör jag alltid. Ja, det gör jag. Alltså, men jag måste köpa mer cola sen.
Bra, tack. Jag vill ens hålla den här, jag vet inte. Så efter ett tag så har jag glömt bort det liksom. Men ibland så ser jag lite så här i ögonvrån liksom. Något svart som går förbi liksom. Utanför känns det som. Och då blir jag livrädd. För när jag är ensam är jag livrädd. Och jag är också väldigt mörkrädd av mig. Vilket bevisar vilken tjej jag är. Ja. Hej, ta upp dem med solglasögonen fort. Va? Ta upp dem, är du snäll. Jag kan inte börja med det. Hur kan jag spela in så länge? Jag tror inte hon hade så mycket länge. Fort. Ja, och jag är ju väldigt, väldigt cool av mig egentligen. Jag skojade egentligen att jag var mörkrädd och så. Jag brukar liksom spö upp folk och sånt, som ni vet. Så jag tänker så här, jag hade inte varit rädd för någon som kom med en yxa liksom. Så tänk inte det liksom. Jag blev på att träffa dig. Då senare, jag vill bara informera om att vi har en jättestor balkong här med glasrutor. Det är rum på andra sidan och i mitten är soffan. Och på andra sidan är det rum med fönster där. Så man ser liksom ut på alla sidor. Vilket var ännu sämre i det här tillfället. För att då ser jag någon bokstavligt talat gå förbi i en av fönstren där inne i rummen. Gå förbi helt, ser inte vem det är. Jag ser att det är en ganska lång person. Gå liksom precis mot väggen och klösa liksom lite mot. Det ser ut som en liten äldre man då. Och jag blir hur fucking rädd som helst. Jag börjar gömma mig och jag börjar svettas som fan. Och jag stannar kvar i fåtöljen. Och jag hör liksom hur det klöser i väggen liksom hela tiden. Och jag blir livrädd. Det slutar med att jag ser han en gång till i fönstren. Och han tittar liksom in. Så det jag gör är att springa rakt ut i hallen. Jag tar en galge. Och sen ställer mig vid brandsläckaren. Tar en galge från galgerna. Sluta skratta. Jag tar en galge ner. Jag håller den i handen. Tar upp min telefon. Ringer mamma. Vem gör inte det? Vem ringer inte mamma? Ge mig mina solglasögon igen. Ska jag inte yxa? Nej. Har vi en yxa? Ja. Spring. Fort. Och den coolingen jag är tar jag galgen, ringer mamma och typ gråter och säger: ja, det är någon utanför rummet. Och de tror jag hallucinerar, för jag brukar vara så här att jag ser grejer som egentligen inte finns på riktigt. Och de tror ju jag fejkar och de tror inte på mig. Och de är ju 2 mil iväg, det är inte så att de kan komma direkt. Och de skrattar liksom lite så här, lite och så. Medan jag vet att han är där utanför. Och jag hör han gå runt i snön hela tiden. Det är det som är så jävla sjukt. Jag kommer ihåg att jag stod där i galgen och väntade. Det tog säkert en kvart och jag höll på att svimma. Jag kunde typ inte andas. Det var helt sjukt. Ja, nu när jag tänker efter, fan, så läskigt var det inte. I alla fall, då ringer jag och då säger de, ja men vi är 20 minuter iväg. Och jag blir hur rädd som helst. Och jag vet fortfarande, eller det känns i alla fall fortfarande som att han går runt huset liksom. Och jag blir så här: vad ska jag göra? Och så. Men smart som jag är så håller jag fortfarande den här galgen som jag tror ska skydda mig. Av någon konstig anledning, om någon skulle komma in med en yxa så tror inte jag en galge hade hjälpt för den delen. Men det är lite mer öde när man är uppe på ett fjäll och så tror att man ska bli dödad. Hej. Jag hittar inte det. Vad fan kommer du med en kniv för? För du sa att jag skulle inte hitta. Kom istället. Herregud.
min syster är psykopat. Men till slut säger de, vi är vid uppfarten. Och det är typ, bara det är 5 minuter iväg. Och de säger, kommer han in nu, då kommer du inte hinna dö. Tror ni att det hjälper? Du kommer inte dö om man kommer in nu. Nej, men jag kommer svimma av, komma på sjukhus. Bli allvarligt skadad. Bryta ben, bryta nacke, bryta fötter, bryta sinnet för alltid. Jag kommer säkert få självmordstankar. Kommer säkert bli psykopat av något slag. Kommer säkert typ få en öroninflammation eller någonting, jag vet inte. Spelar fortfarande in. Ja, jag måste lämna tillbaka knivarna. Vill du med en solglasögon? Gå så fort. Nej. Jag kommer inte tillbaka. Varför det? För jag gillar att sitta där. Ja, jag vill liksom... Det finns inte så mycket mer att berätta. De kommer in. Den här personen, han är tydligen inte kvar. Men de tror inte på mig. De tror att de skrattar åt mig. De tror inte på mig. Och jag blir så här: fuck you guys. Så jag ber dem kolla fotspår ute. För det var ju nysnö och så. Men kom inte in och ut hela tiden om du ska gå. Du sa ju att jag skulle vara. Och de går, mannen i huset går ju runt. Mannen i huset går ju då runt och kollar. Och det är djupa fotspår runt och runt. Och då, det var då han tror på mig. Och de bara, what the fuck is going on, dude? Och då tror de på mig. Och det blir inget mer med det. Men jag kunde inte sova den natten. Absolut ingenting. Jag lovar, absolut ingenting. Det går inte att sova när det är något sånt händer. Och jag är väldigt mörkrädd också. Och det är uppe på ett fjäll. Varför man är ensam, ingen annan. Det är bara samer runt den och de fattar inte att man vill mörda. De tror säkert det är någon Ben eller någonting. Inte något illa mot samer. Jag tycker faktiskt de är ganska coola. Men i alla fall. Ja. Och sen så ser vi den här gubben igen ut för fönstret sen. Och han går med någon grej i handen. Vi såg inte vad det var. Jag tror inte det var en yxa. Men vi ser han går runt andra hus. Och det var så jävla konstigt, det här hela grejen. Och om det, tänk nu att det här var en historia som jag valde att ta upp i en video i Storytime. Tänk då hur dåliga Storytimes det hade varit om jag fortsätter med det här. Så jag vet inte, vill ni ha mer så får ni tumma upp då. Jag vet inte hur mycket mer jag kommer kunna få fram. Jag har väl några som jag inte tänkt på. Men ja, ni verkar gilla de här. Jag fick 1000 likes på förra, vilket är helt sjukt. Tack så hemskt mycket. Men jag har inget mer att säga nu. Så jag hoppas ni tyckte om det här. Hoppas Yxman inte hemsöker mig. Nu ska jag gå och köpa cola. Hej då. Vad är det? Jag ska mörda dig!